Nu ska vi se. Det är den 8 februari. Klockan är kvart över sju. Kvällen. På väg hem till min kompis Simon för att visa han en grej. Jag har nämligen busat lite med han här de senaste dagarna. Ja, han vet ingenting än. Dock har jag filmat det. Så tänker gå dit, visa han filmen och filma honom när han tittar på den. Vi hoppas på starka reaktioner. Ses om ett tag. Nu ska jag visa Simon filmen. Den 7 februari 2012 är dagens datum. Det här klippet går ut till Simon. Simon, vet du vad den här kartongen, det här paketet innehåller? Det innehåller en svart påse med saker som du saknar. Tjenare Simon och Jimmy, vad gör ni? Kolla på TV. Oh. Ser du som Skate Maxi? Så han har tagit lite grejer. Jag ska ta hem det där. Och sen... Den ska inte stanna kvar hos mig. Jag tänker inte gå tillbaks till dig med alla grejer nu. För att det är så himla kallt ute och sådär. Så tänker jag gå ner till posten med den istället. Skicka den till Haparanda, till Jakob Ekbrandt. Får vi se vad han gör med saken. Jag står på den svenska sidan här, Haparanda. Sen har vi bron, en bro där. Och mitten här ser vi Torneälven. På andra sidan har vi Tornio och Finland. Suomi. Asha, det är så att jag fått ett paket nämligen. Upp här hit till Haparanda. Så här ser det ut. Det är Inse påse, klädesbutik. Fått uppdrag att jag ska hiva det i sjön. Men grejen är att nu är det is. Så då får vi vänta tills våren helt enkelt. Och det är som sagt våra polares grejer. Så att vill ni ha tillbaka det så skulle jag föreslå att ni kommer att hämta ganska snarast. Ja, jag står på bron här i alla fall. Åh shit, det är svinkallt nu. Åh, sådär. Ja. Så här ser det ut. Åh, fy fan.
Va? Mina grejer. Jag måste ju kolla mina grejer. Fan. De är i Haparanda. Nej. Mina Ray-Bans. Nej. Jag har inte tagit dem.